Hej hej och välkomna till min kanal. Det är jag som är Largo Please och idag är det dags att fortsätta med Conan Exile. Det har hänt lite sen ni var inne senast där. Kan jag få bort den här chatten på något vänster? Ups. Hej hej. Jaha, så kan man prata med folk. Det var inte det jag ville göra. Nu ska vi se. Enter. Ctrl T. Så, bort med den. Och där försvinner mitt namn också. Ja, jag har gjort lite grejer sen senast. Jag har bland annat... Jag har inte hänt mycket här. Jag har helt enkelt byggt lite skit här. För jag tänkte att det här avsnittet så ska vi bygga oss ett litet hem. Men först ska vi sätta ut någonting. Eller ska lära oss någonting, för det har jag inte sett ut. För det jag kan vi kolla på först kanske. Jag har även sett ut lite... Ups! Jag har inte sett ut längre. Jag har sett ut lite skit här. Så att jag överlever lite bättre. Framförallt, jag kan bära lite mer så jag inte typ står still. Kan jag gå nu? Okej. Okay. Bra. Jag tryckte på fel knapp kan man säga. Det jag också har gjort är... Eller det jag inte har gjort är att jag inte satt ut någonting här. Och det första jag funderar på att göra är att lära mig mercenary så jag faktiskt kan få ett vapen. För det vore väldigt trevligt. Och jag vill kunna få en sköld så att jag kan ha... Ja, vad ska vi säga? Kallar det? En sköld! Så jag slipper dö. För det tycker jag är trevligt. Sen ska jag fundera även på att lära mig att bygga en låda. För jag tycker om lådor. Okej, den här kan vi inte låsa upp. Nåväl. Så det är planen för dagen, så att säga. Vi skulle även kunna lära oss en stor klubba. Men jag föredrar nästan att kunna ha en sköld. Fast det är coolt med klubba. Fast den kostar bara ett poäng, så den tar vi. Så. För då kan vi crafta oss ett svärd. Har vi material till ett svärd? Vi har pinnar, vi behöver bara lite twines. Och det kan vi väl inte fixa just nu. Men det kan vi göra här nere. För jag har nämligen bestämt mig ungefär... Vart mitt hus ska jag ligga, för jag vill inte ha det på berget, för det är lite tråkigt. Vi måste bara ha lite skit här. Jag har även mixtrat lite med serverinställningen så jag får lite mer material så att jag inte behöver stå och samla i 200 år, men inte mycket. För att jag blev lite deprimerad när jag försökte få ihop skit. Kan vi bygga den nu? Eller hur många sådana ska vi ha? Vi ska ha 10 bara, va? Vi kan ha 4 nu, då behöver vi fler. Vi hyr det. Hej buske! Mums, mums. Ups. Jaha, men så, då rullar man. Det går bakåt också. Ja, det går att rulla bakåt också. Fantastiskt. För det jag är trött på det är att springa runt här med massa tuntiga vapen. Jag har även fackla ifall man vill grilla korv. Kan vi göra 10 stycken nu? Nu borde vi kunna göra 10 stycken. Kan vi. Craft. Så, nu är vi 10 stycken sådana. Och jag har även dragit upp så att man craftar något snabbare. Om än bara... Upps. Nu händer någonting. Jag vet inte. Det jag har tänkt däremot är att jag har tänkt så här, vad behöver man ha tillgång till här i livet? Man behöver tillgång till skog här. Och det har vi här. Och jag vill inte gå dö nu. Det vore tråkigt. Alltså först ska jag kanske fixa mitt vapen innan jag gör något annat. Där borta finns det jädra massa skit. Jo, jag behöver ha tillgång till vatten för det är bra att ha. Man vill ha tillgång till trä och material och det finns det här. Så jag funderar på att vi ska helt enkelt göra oss en strandtomt här någonstans. Nej men kom då! Kom då! Kom då, och tydligen ska vi slåss också, för det är en del av spelet. Om du slutar finnas. Om du slutar, så, tack. Åh, grejer. Perfekt. Sluta finnas, så. Så jag har tänkt en strandtomt. För det tycker jag är mysigt och vackert. Och då har jag tänkt, här är väl ett ypperligt utrymme för en liten strandstuga. Kan man gå så, liksom när man känner sig lite varm, kan man gå och svalka sig här och ta en klunk vatten, sådär. Nu har vi gjort det. Kanske ska äta lite mat också. Jag tror jag ska ha... där har vi shredded roast. Det är den vi ska äta. Så använd hub. Så nu mår vi mycket, mycket bättre. Okej, okay, så här. Det första vi ska crafta. Det är det här svärdet. Det tar en stund. Och medan det grejar så ska vi se... Den här kan vi dra bort dit. Och den här kan vi dra bort också. Och så ska vi bygga oss vårt hus här. Det blir inte världens största hus. Ska jag väl erkänna. Men det blir i alla fall ett hus. Och frågan om vi ska göra 9x9. Det är nästan bättre, va? Så börjar man sätta ut grunden här. Och grunden får den sitta rätt högt upp här, va? Och jag vet inte hur det här fungerar. Jag har aldrig byggt i det här. Så vi sätter tre så. Sen kan vi bygga vidare så där också. Det vill jag inte. Men just får ligga på understa våningen till att börja med. Men jag skulle kunna ha en rad till här, va? Utan problem, utan att behöva skämmas. Och jag vill naturligtvis ha utgången ut mot vattnet där. Men vi bär jädra massa skit. Jag behöver lite väggar också. Och då ska vi sätta upp det också. Blev det rätt nu? Det blev det.
Kolla. Kolla vilket mästerverk. Hur stor är den här? Nu ska vi se. 3. Den är en ruta stor. Perfekt. Så att då kan den sitta där sen. Och så har vi lite sand inomhus också. För att varför inte? Det är lika bra, tänkte jag. Nu fick vi slut på väggar också. Fantastiskt. Så det första vi ska ha, det är jädra massa sten. Vilken tur att vi har en hacka här. Klonk, klonk. För sten är bra att ha när man bygger skit. Och vi ska alltså ha 3 bottenplattor till, va? Det har vi kommit fram till. Kan vi bygga 3 igen? Vi har inget trä. För det har jag glömt uppe i min brasa uppe. Det har blivit mitt träförråd nämligen. Jag behöver inte jättemycket trä till det här, tror jag. Så där kanske. Kan vi göra 3 stycken nu? Jo, det kan vi inte. Nej, det var tråkigt nu då. Kan vi göra 3 stycken nu? Det kan vi inte, för vi har lite sten. Det går inget bra. Det är inte tur alltid lätt när man har otur när man tänker. Men då fixar vi lite sten. Hur mycket sten har vi nu, måtro? Det står när vi slår, va? Där, 137, 141, 147, vi behöver 3 till. Sådär, ja. För då kan vi crafta 3 stycken grunder här. Och under tiden så ska vi även ha, många väggar kommer vi behöva? Vi kommer behöva 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 till, om inte jag räknat helt fel. Och hur mycket kostar en vägg att göra? Den kostar 25, så 7 gånger 25 blir på ett ungefär 175. Det här kommer bli tungt. Men jag vill bara börja hacka, eller? Och grejen är så att jag har konkat... Kan jag ta upp den här? Jag kan inte slå på den, jag kan inte upp den. Jag har konkat runt på skit nu ett tag. För jag tänkte, det är inte så kul att se hela insamlingen av skit. Så jag tog och liksom gjorde det off-cam, så att säga. För att man inte skulle behöva se det. I alla fall inte hela processen, för att... Det är ungefär det här som händer, kan man väl säga. Det händer inte mycket mer än så här. Och jag har även en sovsäck och sådär. Den har jag väl sett i tidigare videos som jag ska flytta... Nej... Nu är det musik. Det är inte bra. Vad vill leka? Vem är det? Kom hit. Kom hit. Mucka inte. Mucka inte, säger jag. Så. Har han någonting? Han har ingenting. Du, jag lånar lite grejer av dig. Så. Problemet löst. Och kom ihåg nu, gott folk, att det var han som började. Och hur många väggar så vet vi behövde? Massa väggar så har vi. 7 sa vi, va? Nu kan vi krafta 4 i alla fall, så det är en bra början. Hur ser träet ut? 15 kvar, det är lite snålt. Jag vill lite mer sten. Men trä är ganska lätt att fixa i alla fall, så det är ju alltid något man kan trösta sig med. Jag får ingenting av det här, va? Jag får inte heller någonting. Nej, de här får inte jag få något ifrån, för det här är en så här extra special supersten. Då vet vi att vi har det när det. Det är alltid gött att veta. Och den här stenen fick jag inte ens slå på. Sådär. Titta, titta, kom ett knä. Dra på trisset, det var inte ens med flit. Men då vet vi att vi har någon typ av lite mer lattre material att använda oss av när det behövs sen. Och det är en viktig seger, för att det är alltid lite mäck. Och där borta finns en eld. Och jag tror att det står någon där. Det syns lite otydligt, måste jag säga. Men jag tror att någon bor där. Och nu börjar mitt kött ruttna här också. Det är inte så bra. Men det är sånt som händer. Kom igen då, sten. Vi hade gjort ett gäng redan, va? Hur många hade vi lyckats göra? Vi hade gjort... Vi har 4 väggar, ska vi ha 3 till. Kan vi göra 3 stycken? Vi kan göra en. Vi behöver mer trä. Hej, träd. Sådär, ja. Fixar vi den. Vi fick åt massa sten till det, naturligtvis. Nu har vi tillräckligt med trä. Och så behöver vi lite mer sten, försök. Ja, det gick den sönder också, naturligtvis. Går bra där. Nu borde vi kunna göra 3 stycken väggar, tycker jag. Jag vill göra 1, 2 och 3. Så, då ligger de i kö. Och under tiden så ska vi fortsätta pusslet här på vårt lilla hus. Det vi vet är att vi ska ha golv. Det är foundation det. Om vi trycker på 7:an här, då kan vi lägga en där och en där och en där. Kolla vad fint! Det här är ju helt magiskt. Och då vill jag ha dörren ut mot vattnet, för det tycker jag känns trevligare. Och jag ska ha en dörr också, vill jag minnas. Kolla. Titta! Lite dragigt kanske, men det är ett fungerande hus. Jag tycker det är viktigt att notera här. Nej! Moon.
Det här då. Immun. Den här väggen. Är ett problem. Dismantle. Problemet löst. Okej. Okay. Där ska vi ha den. Där ska vi ha dig. Där ska... Men då saknar vi liksom en vägg här. Men det kan vi krafta den. Perfekt. Och det jag funderar på är om jag ska ha det här huset något högre också. Det har jag inte bestämt mig för än. Sådär ja. Men jag tror inte det till att börja, men det går alltid att fixa vid ett senare tillfälle. Men det vi behöver då är... För det första ska vi dra bort skit därifrån. För att det här använder vi inte längre. Och just det, vänta. Nu ska vi möblera om lite ner också. Vi vill ha den där på den och den där på den. Men jag vill naturligtvis ha mitt vapen på ettan. För att ha det lätt åtkomligt ifall någonting kommer bråka. För det är faktiskt ett riktigt vapen och inte bara någon skit. Och vi behöver ha fler takplattor också. Många har vi. Vi kan inte crafta någon just nu. Vi har ingen sten. Så vi behöver totalt 90 sten. Träet har vi tillräckligt av. 90 sten. Det ska vi kunna åstadkomma utan problem, eller? Ja då. Kolla här. Sten. Sten. Sten, säger jag. Sådär, ja. Och jag måste säga så här långt, jag har inte spelat det här spelet jättemycket än. Det kunde vara en timme eller två sådär totalt. Men det är ganska mysigt. Det kommer man liksom inte... Nu börjar det bli kväll här, det är ett problem. Man kommer inte undan liksom det faktumet att det är ganska mysigt. Nu ser vi ska göra 3 stycken sådana här, så har vi. Den där, craft 3. Så, tack. Och under tiden så ska vi gå och fixa lite här. För att vi vill ha upp våra tak här. Och det har vi på knapp 4. Det är lite lågt tak kanske. Hade jag tillräckligt med tak? Så. Titta fint. Och det vi ska också ha är grejer här uppifrån. För nu har vi faktiskt ett hus som ser ut som ett hus. Snyggt är det inte, men det gör ingenting. Man kan inte vinna jämt. Ibland får man vara nöjd med det lite mindre. För att här uppe har vi både det ena och det andra som vi vill ha med oss ner. Hej, du ska... dismantle. Och... Kan jag plocka upp dig? Det kan jag inte. Det var tråkigt. Då fick vi sten. För jag vill gärna ha en brasa där inne, kan jag väl erkänna. Då behöver vi fler pinnar igen. Känner ni igen där? Pinnletandet till förbannelse. Först ska vi så här. Du ska bort. Därifrån. Vad krävs för att göra en sån här? Det krävs 50 pinnar och lite mer sten. Stenen är inga problem, det är bara gå och slå på en sten lite granna. 50 pinnar, det är mer ett problem, kan jag väl erkänna. Men så här. Där har vi stenen, klart. Perfekt. Här har vi då en pinne. Men jag vill inte ha trä, det är det som är grejen. Med yxan så får vi lite branches också. Ja, det vill bara hamra på här, eller? Jag har inte lärt mig på något sätt att liksom göra grenar, utan man får det man förtjänar. Nu blev det väldigt mörkt här. Ups. Så här. Hoppla! Nu ser vi igen. Nu börjar mitt kött förruttna ännu mer än vad det redan hade gjort innan. Det här är ju inte optimalt. Verkligen inte. Och jag får ju bara trä. Det här är ju en skandal. Om jag får se det själv. Där fick jag en pinne. Jag har väldigt mycket trä och det är bra att ha sen i och för sig. För att med trä så kan man elda. Och med eld så kan man bli varm. Här är pinne. Hej du. 35. Jag ser ju ingenting, för det blir väldigt natt nu. Och jag har tänkt ställa in servern så småningom att det inte blir natt. Och det har egentligen inte så mycket med mig själv att göra. Det är mest bara irriterande. Eller kanske korta ner natten i alla fall. Men det är framförallt... Nej men... Oj. Nu ska jag testa vårt nya vapen. För någon är på väg och jag ser dem inte ens. Där... Nej, inte du. Hej då! Sluta! Så just det, inte så kaxig längre. Musiken försvinner ju inte. Nu så. Jag blir nervös. Kött. Och ben. Kött och ben. Perfekt. Då vet vi att svärdet funkar. Och hur fungerar det? Man kan hålla inne. Då slår man hårdare, tror jag. Det känns som en rimlig gissning i alla fall. Och nu behöver vi bara ett fåtal pinnar till. Och där ligger 2. Den tar vi, där har vi 48, 49 och 50. Nu springer vi hem till vår lilla fina stuga igen. Som är oså vacker.
om än lite svår att se nu när det är natter. Vi går in här och här är det ännu mörkare. Stäng. Och nu ska vi in i craftingen här. För att vi ska crafta oss en liten brasa. Som jag har tänkt ska få vara här. Jag vet inte, det får väl ligga här i mitten. Jag tror den får ligga där. Jag vill liksom lämna lite utrymme. Här inne. Så jag tänker man har där, där och där och där och där. Och där kan man ha. Men så har man lite utrymme här i mitten. Så man kan göra saker. För det vi också har nu, det är lite nytt färskt kött som vi kan... Nu blev det kväll. Öppna. Och vi har förbannat mycket trä nu. Det var lite planen här. På. Okej. Okay. Bra. För då kan vi dra in det här köttet här. Och det här köttet också. Så får det ligga och götta till sig här lite. Medan vi gör lite annat. Till exempel ska vi äta. Vart har vi maten? Roast. Amen. Amen. Då har vi fullt i mat. Den lyser inte upp så mycket. Från, kan man flytta på den? Det kan man inte va? Nej. Den lyser inte upp så mycket som jag hade önskat kan jag väl erkänna. Men, man kan inte vinna jämnt. Det vi också kan göra då är att gå och fylla på vårt vattenförråd här. Och fylla på vår flaska. Upps. På åttan där har vi den. Så, nu är den full. Det vi också ska lära oss nu, när jag såg att vi ändå har poäng till det, är att vi ska in på level up. Vi har inga fler poäng, men vi har fortfarande poäng nog att göra ett recept till. Sköld vill jag samla upp till också, men jag vill ha en kista. Jag vill ha någonstans att stoppa all skit jag hittar. För att jag samlar på mig massor. För här kan man börja lära sig lite mer intressanta grejer. Och då måste man ha armor, men jag vill först lära mig... Den här fick jag inte lära mig. Nähä. Torch that can burn for a long time. För då kommer man så småningom ha de här. Är min tanke då. Som faktiskt kan ha någonting som lyser upp lite. Om vi låser upp den där. Okej, okay. Vad är det för skillnad på improvised torch? Här är det riktigt... Då behöver vi kol. Det vet inte jag om man får. Det vet däremot vi kan fixa är twines och wood. För att då kan vi göra oss en sköld nämligen. Och jag vill ha en sköld. Jag vet inte riktigt vad den är bra till. Kan jag väl erkänna. Jag antar att man skyddar sig med den. Så långt är jag liksom med. Det är inte så att jag är helt bakom flötet. Nej, du. Nej. Jag har lärt mig en sak från tidigare. Att de där kan bli asura på en. Så att stick iväg. Stick iväg från mig. Så där. Hur mycket sa vi att vi behövde till skölden? Vi behöver ha 8 twines. Många kan vi göra nu. Vi kan 5. Då behöver vi lite skit till här. Oh yes. Samla, samla, samla. Kan vi 8 nu, tror? Kan vi göra 8? Vi kan göra 9. Då gör vi 9. Det blir lika bra. Under tiden ska vi samla lite trä. Det går ju rätt fort att få upp 16 trä i och för sig. Per här har vi ett perfekt träd för det. Och sådär. Då har vi det. Och då tänker jag som så att vi samlar på oss lite extra trä här när vi ändå är ute. Vi har dåligt med sten, tror jag nu. Det är ett problem. För det gör att vi inte kan reparera våra grejer ordentligt. Och det är mäckigt att gå och fixa sten. Om man inte har en hacka. Här har man hacka, då är det ju bara att gå hit och slå lite och vara glad. Och då löser sig allt. Det går hur bra som helst då. Typ sådär någonting. Jajamän. Sådär, nu har vi löst det. Just det där vi skulle kolla på också. Kol, det var just det, var den idén vi gav upp, ja. Då har vi gjort allt det där, då kan vi faktiskt göra en sköld här. Och, ska vi se. Åh, man kan zooma ut också. Kan man kolla på sig från ett annat håll? Inte så, nej. Ah, ja, vi får väl leva med det här. Upps, skutt, såg ni skuttet? För nu ska vi kanske slå av den här. Inte än, den har fortfarande mat i och för sig. Det vi också lärde oss var att göra en... Lärde vi inte lådan? Nej, det gjorde vi inte. Vi lärde oss sköld... Nej, sköld... Lärde vi oss ingenting, eller? Skit jag i det. Nej, det var facklan vi lärde oss, ja. Som vi inte kan använda. Så var det. Vi zoomade in, det var det mest jobbigt. Kan det finnas kol i det här, man tror? Vi testar att slå lite här. Vi får se vad som händer. Vi fyllde upp någon text. Så vi slår på den här ett tag och får se om det händer någonting. Det känns onekligen som att... Vänta, yxan då? Händer något då? Inte ett skit händer. Vi lyckades förstöra vårt föremål. Det var det. Det var det. Liksom. Okej, okay, men då vet vi det. Det blir inte kol eller någonting över här va? Nej,
Då kan vi slå av den där och sen så drar vi in skiten där. Och sen får vi väl så småningom lära oss hur man gör det. Men det vi har nu, det är att vi har en sköld. Kolla. Och då kan man skydda sig och slå. Och jag tror att det kommer bli allt för den här videon. Vi har alltså lyckats bygga ett hus, så vi har någonstans att bo. Så tack så mycket nu för att ni har kollat på det här. Glöm nu inte att prenumerera om ni inte redan gör det och lämna en tumme upp. Så ses vi i nästa video. Tack så mycket och hej då!